Ibland kan det vara så att det är lite knöggligt att ladda upp bilder. Och det är ju någonting man ska göra på Digidels hemsida när man ska bli partner eller när man ska registrera en insats. Och det kan vara en mängd olika saker som strular till det. Det kan vara storlek och tyngd i bilden bland annat. Och det går inte riktigt förklara exakt hur var och en ska göra här, men vi vill tipsa om att kika in på pixlr.com, och det är en online-tjänst för att redigera bilder. Och det smidiga med Pixlr det är att det är online, så att du behöver inte installera och ladda hem något program alls, utan det finns här online på nätet. Och vi vill använda oss av dess editor, Pixlr Editor, för det är här vi kan redigera bilder. Och man kan göra en ny bild här, men vad vi vill göra är att vi vill öppna en bild från våran dator. Och det gäller ju att vi har sparat vår till exempel logotyp eller bild någonstans över datorn, så att vi hittar den först. Och det kan ju vara ett moment i sig. Och jag skulle vilja tipsa om att till exempel kika in på pim.skolverket.se som har ett avsnitt som handlar just bara om bilder, spara och så vidare. Men vi vill öppna en bild från datorn, och här väljer jag en bild i en mapp jag har. Och det här det är en bild från Flickr. Och Flickr, det är också en online-tjänst där människor över hela världen kan tanka upp bilder och dela med sig av dem till varandra. Och det gör man under så kallade Creative Commons-licenser. Och det innebär att den som har tagit bilden kan bestämma att andra får lov att använda den här bilden på olika sätt. Och är du intresserad av Creative Commons så har .se en guide för detta. Men det här är en bild utav Linus Art från Flickr. Det gäller då att om jag vill använda den här bilden, se till att jag får lov att använda den, men också berätta var jag har hittat den och vem det är som har tagit den. Så jag ger den personen lite cred. Det jag vill göra här nu, det är att jag vill göra den här bilden mindre. Jag vill att den ska vara 190x130. Och det mäter jag i någonting som kallas för pixlar. För varje bild består av en mängd olika punkter på nätet eller på skärmen. Och ju tätare de här punkterna sitter, desto bättre kvalitet i bilden, men den blir också tyngre för datorn. Och ju större bilden är i längd och bredd, desto större blir bilden också datorn. Så det jag vill göra nu, det är att jag vill ta och göra den här bilden lite mindre. Och då går jag in här i Constraint. Och så väljer jag Output Size. Och då kan jag bestämma här hur stor den här bilden ska vara. Jag kanske vill att den bara ska vara 190 i bredd och 130 i höjd. Och så väljer jag skärverktyget här till vänster. Och kan jag helt enkelt dra ut hur jag vill att bilden ska vara. Och sen så dubbelklickar jag. Och voilà. Så har jag fått en bild som är mindre. Kan dubbelkolla hur stor den är genom att gå in på image och kika på image size, så ser jag här att den är 190x130. Och den är också ibockad constrain proportions. Och constrain proportions, det handlar om proportionerna. För att när man ändrar en bild så gäller det att se till att inte gå in i det här galna spegelhuset med bilden så att man gör den jättesmal eller jättebred. Utan att man behåller rätt proportioner. Och det är ofta det som kan bli fel, att man drar i en bild i olika kanter. Och sen så ser den rätt så skev ut eller lustig ut. Och då gäller det att man inte har gjort sig av med originalbilden. Så när du gör det här, välj alltid spara som. Så att du har kvar din bild. Det jag gör nu här då, det är att jag väljer File. Och så vill jag spara den här. Skriver jag logo här så att jag vet vilken det är. Och sparar i någonting som heter JPEG för det mesta när det handlar om bilder. Och här kan jag också välja kvalitet.
gå inte längre ner än 72. 72 är webbkvalitet. Det räcker gott och väl. Det kan man ha som en liten måttstock. Och så väljer jag okej. Så väljer jag var någonstans. Jag vill spara den här. Jag vill spara den i min mapp för bilder i mitt fall. Men det bestämmer ni själva. Det är ni som har ordning i eran dator. Så där. Nu var den här bilden sparad i min dator. Och nu så kan jag gå in där jag vill ladda upp den, till exempel på min insats. Min digitala insats. Och så kan jag hämta bilden var jag sparat den och tanka upp den där. Och det får bli en ny liten film.